Tjena, tjena, Daryl Smiley. Till att börja med, hur är läget med dig? Det är bra, tack. Skönt att höra. Vilka är dina två bästa egenskaper som fotbollsspelare enligt dig själv? Jag tycker jag har bra spelförståelse och en ganska duktig passningsspelare. Ja, det är något jag kan bekräfta. Förra matchen mot Hammarby blev det tyvärr förlust med 0-1 efter en mycket jämn match. Vad var den största orsaken till den förlusten, tror du? Jag tycker vi fall lite in i deras spel i första, för att de skickade så pass många långbollar och det blev mycket kamp och mycket kampspelet. Men i andra, jag tycker vi ändå vi kom ut och visade hur vi ska spela. Det var en jämn match, de vann. Det är bara att acceptera. Nu på onsdag står Gävle på tur. Hur går tankarna kring den matchen? Det är kul, för jag har aldrig varit där uppe på deras nya arena, så det kommer vara intressant. Och det är en viktig match som vi ska göra allt för att vinna. Denna vecka har ni ett tajt schema med flera träningar och två matcher. Hur är intensitetsnivån på träningarna? Är den detsamma eller annorlunda? Efter matchen mot Hammarby har vi varit lite lugnare faktiskt. Vi hade pass på gym och sen var vi ledigt. Och sen igår var det ganska intensivt faktiskt. Och sen idag var det lite slappare avslutsträning. Så det var skönt. Har du någon hälsning till fansen? Om ni fortsätter att stötta som ni gjort hela säsongen hittills kommer vi fixa det här kontraktet. Jag tror att ni gör det. Lycka till mot Gävle nu, så hoppas på vinst. Ja, tack så mycket. Tack.